Idag besökte finansminister Magdalena Andersson Skanskas BoKlok-projekt i Fisksätra i Nacka kommun. Hon fick se hur det snabbbyggda budgetkonceptet fungerar och fick så att säga hands-on uppleva BoKloks senaste modell. De modulbyggda fyravåningshusen som är helt gjorda i trä. Besöket kom naturligtvis att handla om hur det ska gå till att nå det av Boverket uppskattade behovet på 700 000 nya bostäder fram till 2025. Att ska vi få upp bostadsbyggandet är det viktigt att alla parter är med och gör sitt till för att få upp det. Det handlar dels om att vi från statens sida ska se till att det finns enkla regler för att man ska kunna bygga. Det är viktigt att kommunerna ser till att det kommer fram mark man kan bygga på. Men det är naturligtvis också viktigt att byggbolagen och fastighetsbolagen är aktiva och försöker expandera så att man bygger mer. Magdalena Andersson tror att olika typer av industriellt byggande, liksom Boklok, är en nyckel för att kunna nå bostadsmålen. Det är klart, i ett läge där vi har ont om byggnadsarbetare så det är det här ett intressant sätt att jobba med byggandet för att du kan använda personal och yrkeskunnig personal på ett väldigt effektivt sätt. Något annat som är intressant är just att man har det här serietillverkade och på så sätt kan få ner priserna så att det finns fler människor som har möjlighet att efterfråga bostäderna. Det pågår blocköverskridande samtal om bostadspolitiken och där lyfter finansministern fram några frågor som är uppe för diskussion för tillfället. Vi har till exempel diskuterat, just nu har vi diskuterat olika planfrågor, både hur man kan underlätta planeringen av mark, hur man kan titta på överklagande processen. Men vi tittar också på hur man kan öka, på olika sätt öka kraven men också incitamenten för att kommunerna ska se till att det kommer fram mark man kan byggas på. Sen kommer vi diskutera en rad andra frågor också naturligtvis. Idag tillsatte regeringen en snabbutredning som ska ledas av Klas Stråth. Den ska utreda om det går att förändra hyrsättningen för att öka tillgängligheten på bostäder. När det gäller skattereformer är det främst inom det området som Magdalena Andersson tror att det kan bli några förändringar. Ja, det handlar inte om att sänka beskattningen på byggsektorn, utan där är ju en, tror jag, det är inte den mest centrala delen av diskussionen. Men där har det funnits en diskussion om man ska göra någon förändring av skatterna för att öka rörligheten i det befintliga beståndet. Och det kan naturligtvis vara intressant att diskutera, men det viktigaste är att se till att det kommer fram fler bostäder. Men vi har också varit tydliga med att det handlar inte om att samla, att sänka beskattningen på bostadssektorn.